Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och Liland är på jobbet medan Annika sover bort hela förmiddagen. För att hennes dygnsrytm har blivit helt superknasig. Men i alla fall, det löser sig. It doesn't matter. Medan Liland är på jobbet så har han fått paper jam på sina händer. Och det är inte papperssylt utan det är att pappret har knugglat ihop sig i kopieringsmaskinen. Alla vill att Liland ska fixa problemet. Ska han fixa det själv eller ringa efter en reparatör? Jag känner att jag tror att han ringer till reparatören. Jag tror inte han försöker fixa det själv. Han är lite... Alltså jag vet inte, men det känns som att Liland kanske är, han kanske är lite lat. Jag vet inte riktigt. Eller liksom, ja. Han ringer repairman i alla fall. Ska vi se. Liland arranges an appointment for repairman to fix the copier. Unfortunately, they can't make it out until tomorrow morning. So people will have to make do without a copier for now. Åh nej. Det står inte att det gick bra eller dåligt för honom utan... Det är så här, who cares, tydligen. Nu ska Annika snart gå och jobba, så det är bäst hon fixar lite käk. Hon tänker tydligen fixa en macka. Och kolla, hennes mage har vuxit! Kolla! Checka! Hon är väldigt obekväm just nu eftersom hon är hungrig. Men det ska vi strax råda bot på. OMG, nu knackar jag på den jäkla dörren igen. Den här galna människan, du var just här och så gick du härifrån. Alltså, ignorera honom, Annika. innan han snor någonting här. Det skulle han kunnat göra, han var ju kleptoman, men han verkar inte ha tagit någonting. Jag saknar ingenting i alla fall. Men du får nog skynda dig om du ska hinna innan du ska gå och jobba. Om 21 minuter. Ja, ät mackan också. Vad bra, han gick in till sig. Ja, det verkar som att han bor där. Ja, då vet vi det. Liland har blivit befordrad till office assistant, alltså assistent. Eller, ja. Han tjänar lite mer nu. 20 simoleon i timmen och han fick en bonus. Pengarna bara trillar in till Annika och Liland, vilket är tur. För att de har inga lampor. Insåg jag precis. Vi kan köpa en lampa till köket för att fira att Liland fick en befordran. Det är väl så man gör. Alltså det här... Ja... Nej... Den där kan vi sätta i barnrummet tycker jag, den var gullig. Men i köket då? Vad kostar den där? Kanske skulle ta och titta på priserna. Ja, den har vi råd med. Alltså den var fin. Den kör vi. Så, den kanske var lite pricey den där lampan, men jag tror Annika kommer uppskatta den. Don't you think? Men ät upp den här färdigt först. Sen går du och jobbar. Ja, nej. Eller, jag går och jobbar då. På med jobbstassen. Åh, hon är så fin med sin mage. Kolla. Synd att hon inte ser glad ut. Jag tror hon är glad egentligen. Eller? Eller? Är hon inte glad? Det är ju så att Liland tjatade sig till att de skulle skaffa en bebis. Och jag tror nog att Annika mest är glad. Men hon är nog lite orolig för... Om hon ska klara av allt ansvaret det faktiskt är att ha en liten bebis. Och ta hand om den på bästa sätt. Så, då var Annika tillbaka från jobbet igen. Och hon gjorde väldigt bra ifrån sig, som vanligt. Hon behöver öva lite grann på musik. Men hon har excellent uppförande på jobbet. Så att hon kan väl skaffa lite käk. Grannarna där borta har fest nu. Det är alltid några som har fest, har ni tänkt på det? Nu ska vi se, nu är hon fortfarande i second trimester och om 13 timmar så kommer hon vara i sista, alltså jag säger kvartalet, men så säger man väl inte. Alltså man räknar ju bara månader och veckor i Sverige så att vad jag vet. Det är väl ingen som säger trimester. Okej. Ni kan ju prata med varandra om ni ska sitta här. Gossip. Det är så konstigt att Annika verkligen äger den här lägenheten. Även fast Liland också bor här. Men det är ju så det är. Så det är väl rätt trevligt.
hur de har det, men Lilan gnäller på att han försökte minsann sova, men grannarna har minsann festat så att han vaknade. Och hon bara, gjorde du ingenting annat än sova medan jag var på jobbet? Toaletten är liksom trasig. Och han bara, ja, jag vet. Men alltså jag tänker inte laga den, för Liland är squirmish, så han tycker att sånt där är äckligt. Han tänker inte hålla på att laga toaletten, och han vill helst inte gå ut med soporna, utan det får Annika göra. Eller så får de ringa efter en reparationssnubbe, så det tror jag att Liland gör. Däremot så kan nog Annika kosta på sig att gå ut med soporna istället för att... Men de är inte stormrika än i alla fall, så att vi kan inte börja anställa någon hushållerska. Även om nog både Annika och Lilan skulle nog tycka att det var väl en bra idé. Men det måste ju finnas pengar till det också. Och han väl liksom lämnade sin mat här. Ställ undan den, för de har ju fortfarande lite så här ont om pengar. Så jag tycker att det är bra om man kan spara på saker. Men hallå, alltså klockan är faktiskt mitt i natten. Ja. Vad vill Annika då? Hon vill ge en komplimang till någon och så vill du göra en brohug. Ja. Invite to feel baby tycker jag är en bra idé. Jag tycker det är knäppt att man kan ha det valet att berätta att man är gravid så många gånger. Det tycker jag är dumt. Det borde ju... Är den där ren nu tycker du? Alltså det blir väl inte bättre än så här? Nej. Där kom the repairman guy. Mitt i natten. Alltså det var bra service. Han kom redan nu. Det tycker jag var bra. Då ska vi se. Ge honom en fin komplimang. För hans utseende till exempel. Där vill jag testa. Alltså de är ju för fina. Det är fint att det står en reparationsgubbe. Ska inte han gå och laga toaletten liksom? That's kind of creepy. Hallå, gå och laga toaletten. Måste jag hälsa på dig först? Seriöst. Men ni kan inte... Ja, okej. Okay. Jag tog liksom Stargaze. Alltså den här... Jag är inte så imponerad av den där. Det är en mod jag tankar ner. Jag tror att det är meningen att mannen ska initiera det. Tror jag. Så de får sluta. Och sen så förväntade jag mig att de skulle gå ut. Vilket de inte gjorde. Men kan du gå och laga toaletten om du ska vara här liksom? Hej, hej. Jaha. Måste jag... Alltså, han borde väl fatta själv att det är dit han ska gå. Här. Men vad gör du, Annika? Du kan inte stå och flörta med hjälpen. Det går inte. Flörta med Liland istället. Kyss hans händer. Det verkar som att hon gärna vill ha lite snufsinufs med henne igen. Alltså, de är ju så söta. Alltså, kolla, här står de liksom i deras kommande barns rum. Alltså, det blev jättefint, även fast det inte så mycket saker i det. Och de blev alldeles till sig. Shit, det var mysigt liksom. Så där ja, nu kan man gå på toaletten. Hurra! Ja, han verkar ha problem. Nu är han kissnödig. Annika is not able to do this while pregnant. Nej, det är bara meningen att plantsimmar ska kunna göra det. Skumt. Vad är det här? Det är kackelackor i barnets rum. Åh nej! Den får fan klaga. Det kan Lilad göra. Annika är upptagen. Complain. Alltså, hallå? Nah, precis vid sängen också. Inget vidare. Gud vad hon håller på att påpeka att vi är en tenant in good standing hela tiden. someone clogged this? Det var det visst inte så bra. Ja, det är alltid någonting man behöver göra. Och sen behöver hon ju öva sig på musik. Tycker jag att hon kan öva på det här. Va? Tickle the ivories? What? Ja. Testa det då. Oj, nu är den där smutsig också. Ja, jag håller på att titta hur länge det är kvar hela tiden. För det är så roligt. Oj då. Genast. Alltså det tog ju typ, hon hann ta två toner. Vad är det, Gita?
Lär känna henne då. Can you kindly keep the noise down? I can hear you thought through the drywall. Please be considerate. Other people live here too. Yes, I know. But did you ever think about I'm not the only one making it noise at night? Eller ja, just nu var det bara Annika som lät. Nu är hon sur också. Gita, hörru. Lyssna på en ordentligt, ja. Jaha, Annika tyckte så här, jag är ledsen att du har ett tråkigt liv. Men jag tror att jag är gravid. Sluta prata med dem här nu, gå och käka istället. Det blir bra det. Vad bra om hon gör någonting åt det här. Åh, vilket ljud. Alltså, jag vet att det hörs inte lika bra i videon sen. Men i mina hörlurar så hörde jag varenda litet ben som slog mot varenda liten fiber i den här väggen. Åh, usch vad det låter. Det är insekter. Men ska du göra någonting eller måste jag flytta på sängen innan du kan det, eller? Alltså, jag tror jag vill flytta bort sängen från det där obehagligt. Vi ställer den där så länge. Kanske du kan göra någonting. Försvinn, försvinn. Nu är de borta. Hurra! Alltså, är det det man måste göra? Man måste alltså stå. Nej, nu är de ju där igen. Usch. Kan du fixa bort kackelackorna ur min lägenhet? Tack. Kommer de att prata? Nu är det någon som har slagit sönder den här igen. Aha! Är de borta? Ja, vem vet. Jag kan ju berätta att det kommer komma en bebis här så kanske man får lite förståelse för saker. Men du... Ja, måste man fixa allting själv förstås. Ska vi se. Annika, supermom, kommer och ta bort det här. Okej. Okay. Apparently. Vad gör du? Ingenting av det här ser klokt ut, men okej. Okay. Nu är klockan 6 på morgonen och Annika är trött igen. När ska hon jobba? Om 11 timmar. Men hon behöver öva lite mer på musik. Kan hon få öva kanske? Practice. Practice. Nu är världen här. Hon kan inte bli störd av det här. Och så måste vi laga den där faktiskt. Jag undrar hur många gånger vi kommer ha lagat det här huset när barnet väl kommer. Ursäkta eltejpen. Eller silvertejpen. För att det... Människor har problem. 75% färdig. Nu får vi snart skäll här. Nej. Men kackelacken är borta i alla fall. Det är ju skönt. Ska vi ställa tillbaka sängen där den hör hemma? Och så hoppas jag att det inte är sängen som lockar till sig kackelackorna. Det vore ju... Tråkigt. Just det, nu är Annika färdig och ska gå och lägga sig så fort hon har fixat det där dockhuset. Och kissat. Det är alltid någonting man måste göra först. Men sen är det väl lika bra att sova. Det är tur att det går fort att fixa det här, i alla fall. Gud vad arg hon är. Ja, ja. Jag måste öva på musik. Hur ska jag annars bli stor artist har du tänkt? Jo. Jag tycker att det borde vara ett krav att bli bra på att dansa också. Men vi får väl ta en sak i taget antar jag. Hon behövde ju tydligen vara rolig. Who knows? Nu går Lilan till jobbet. Och Annika tänker gå och lägga sig nu. Så det betyder att det här avsnittet också är slut. Och ni får det så jättebra tills nästa gång. Och nästa avsnitt. Tänk om bebisen kommer i nästa avsnitt. Tror ni att det blir en tjej eller en kille? Jag vet inte ens vad jag hoppas på. Det vore nästan kul om det blev en kille för att jag har ju bara kört tjejer hittills. Så att, men vi får väl se vad det blir. Så tills nästa gång. Ha det så bra. Hej då!